Tjenare! Tillbaka ute i skogen. Då är det, vad har vi den? 29. Det var länge sedan jag sa vad det var för datum. Då är det den 29 januari 2023. Ja, 4-5 grader varmt. Regnet har ju stått som spön i backen här ett tag. Ena dagen är det jättefint vinterlandskap, nästa dag är det spöregn. Så man kan ju undra, när ska det bli bra väder? Jag har i alla fall gett mig ut en liten stund här, så ska äta lite lunch i skogen. Och idag blir det lappskojs. Låter det trevligt, så häng med. Så där, nu har jag kommit fram till den här fantastiska lilla bryggan där jag har suttit och lagat mat förut någon gång. Jag har varit med här också, det har varit trevligt. Nu ska vi göra då lappskojs idag. Och till detta behöver vi ju givetvis lite ingredienser. Vi ska se här, vi tar upp en skärbräda här med, det kan vara bra att ha. Flytta mig lite däråt, så. Det vi behöver då är lite kryddor givetvis, det har vi ju alltid. Här har jag en bringa färdigkokt och klar, köpt på den lokala affären. Inga namn, ingen grupp. Vi har potatismos i pulverform. Här kan man ju då trixa till det och göra potatisen själv. Så, men det tar ju så lång tid detta, va? För det här är ju ett långkok egentligen då, va? För att få fram den här. Och så då, va? Så att, och här, i den paketen så, nu har jag delat den i två bara, så att jag tog bara med mig hälften, för jag är ju själv ute idag. Så fanns det buljong där i också, och den ska man spara. Den är jätteviktig. Och så serverar vi den med lite lingon. Inte taco då, utan lingon. Det är egentligen det hela som behövs. Och så behöver vi ett kök, och vi behöver något att driva köket med. Och sist då så gjorde jag i ordning massa gasflaskor i en film. Kan jag lägga en länk här. Hur man tar ordning på alla sina slattar. Det var ju fantastiskt. Först trodde jag ju det var rena bluffen, att det här funkar ju inte. Men det gick ju jättebra till slut. Man behövde frysa ner. I filmen så kylde jag bara flaskorna. Men om man fryser ner dem så blir det ännu bättre drag i grejerna. Det blir kanon. Jag fick i ordning. Jag hade väl 9 flaskor och nu har jag 4 fulla istället. Så att kanongrej. Där har vi lite sån matskål. Så tänkte jag att jag lagar kanske i den här stora grytan idag, för att då är det lättare att se. Så egentligen behöver vi ju, ja, då hade jag inte behövt släpa med mig allt det här. Här har vi en nyfylld flaska. Och så ska vi ha en brännare till den här då. Så vi lägger åt sidan. Och som sagt var, idag är det ju 5 grader varmt, 4-5 grader varmt.
Så det funkar ju gott och väl med ett vanligt gasolkök idag. Och då behöver man inte ens ha vintergas. Kommer du upp på höjd så här, då behöver du ha vintergas. Men inte som det är just nu. Nu börjar det blåsa istället. Vi ser om... Den krånglar gärna den där. Där löste vi elden. Var det problemet löst? Knip. Sätta upp ett vindskydd också, tror jag. Det blir bättre. Här är lite buljong där. Då ska vi... Det är ett litet lagerblad. Skivar vi upp köttet. Det var bra fart i köket. I med de här goda småbitarna här. Det blir ju superbra det här. Jag frågade frugan om hon ville följa med ut och äta lite lapskojs, men nej, hon tackade nej idag. Det var inte riktigt hennes grej, sa hon. Hon vet ju inte vad hon har tackat nej till. Det här kommer bli så gött. Den sparar vi där. Ska vi ha en liten skvätt vatten till där till moset också, så det blir bra. So far so good. Nu har vi en sked att röra med. Nu hade vi en bra här. Oj, oj, oj. Det här blir kalasbra. Måste vi provsmaka lite där så vi vet vad vi har den. Det var inte salt. Här har vi salt. Lite salt. Och så tar vi lite svartpeppar bara. Bara lite grann. Så. Men här är ju vanligt traditionell svensk husmanskost egentligen då, va? Och vad passar bättre då än ett lagerblad? Det är ju den perfekta kryddan. Och sen ska vi ha två kryddpepparkorn också. Men då ska vi inte bara lägga i hela. Vad ska vi göra? Om det går här nu med den här kniven. Det gick bra. Mosar vi dem?
kastar vi dem. Ja. Det här är gör enkelt att göra. Det kan i stort sett vem som helst göra detta. Så ska detta stå och puttra nu en liten stund. Jag kan lägga på locket lite där. Ser bättre ut. Det ser proffsigare ut. Nu ska vi se här om köttet har tagit sig. Pratade vi i några minuter där. Man vill gärna att köttet ska smula sig lite grann. Åh, det är som ett riktigt långkok. Vi smakar en bit till. Det heter oxbringa detta. Jag var lite otydlig förut. Oxbringa. Och den var förkokt och färdig. Och även lite buljong. Alltså, fantastiskt. God smak. Jag tror faktiskt att vi ska se här hur mycket vatten vi har här. Det är rätt lagom, tror jag. Vi häller i lite mos så får vi se var vi hamnar. Kan vi skruva ner. Vi kan faktiskt stänga av gasen. En portion är ju ungefär en deciliter med pulver då. Ja, vi ska nog göra det på ett annat sätt här. Så gör vi. Så faktiskt. Så står den lite stadigare. Fick ta i lite mera vatten. Jag fick den lite för hård. Men det gör ju ingenting. Den är varm och god ändå. Gör man detta med potatis, små bitar man har kokat då, va? Så mosar man det med en stomp här. Om man har vanlig kokt potatis. Man har inte pulvermos med sig. Då, vad heter det? Då mosar man ju köttbitarna lite mer. Så blir de riktigt fina liksom. Men det här blir bra ändå. Det här blir ju kalasfint alltså. Lite lingon till det här. Det blir inte dåligt. Har vi den. Ja, det här blev ju lätt två portioner idag alltså. Så. Så har vi lite lingon där. Där, då är det dags för det riktiga smaktestet. Det här har jag inte ätit sedan jag gjorde lumpen. Och det är några år sedan. Jag låg i det 90-91. Oj, oj, oj. Det var länge sedan. Ja. Det här blir ju superbra.
Den köttbiten jag köpte då liksom, det är jättebra hållbarhet på den. Det var säkert 3 månaders hållbarhet på den. Så det är ju inga problem att ha med sig. Den ligger vakuumförpackad i sitt spa där. Perfekt, och den kan man bara kasta ner i ryggsäcken ihop med lite mos och det här då. Så att, väldigt bra rätt att ha med sig, framförallt på en kort tur. Mm. Ja, det blev väldigt bra detta. Det här var ett tips från en av tittarna faktiskt. Tack så mycket. Kasta in lite mer tips, det skadar inte. Ja, då är man mätt och belåten. Det var riktigt gott. Klassisk husmanskost. På hög nivå. I skogen. Ja, gillar ni det ni såg? Glöm inte att ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och tryck även på klockan. Så det plingar till. Jag lägger ut ett nytt avsnitt. Tack för denna gången. Syns vi snart igen. Ha det. Hej.